vidgar jag igen på grund av att jag har hittat en ny app som redigeringsapp. Den är inte lika bra som den andra 10 minuters. Men den 10 minuters är bra för att där kan man lägga till grejer. Man, jag kan lägga upp ett foto här till exempel, vad det är liksom så. Det kan jag inte göra på den andra, inte vad jag vet i alla fall. Jag får trycka lite till på den. Men på den nya appen som jag har, där kan jag vilja, ja, jag vet inte hur länge, men den, min första redigeringsapp är 10 minuters. Här kan jag lägga in, om jag vidgar liksom i över 10 minuter, inga problem. Så att, ja, jag gör lite så. Oh! Och sen vet jag inte hur jag ska ha telefonen. Jag har två telefonhållare. Antingen ska jag ha korthållare eller ska jag gå över till plånbok helt och hållet. Eller så jag bara har bakskal. Eller så, ja, jag vet faktiskt inte hur jag ska. Ah, vilket dilemma. Vilket dilemma. Jag är på väg att gå och lägga mig. Jag har ingen aning vad klockan är. Jag har ingen klocka här som fungerar. Jag kan inte titta på telefonen. Jag är lite mörk. Gud vad det var så. Mitt kök är mörkt. Ja, klockan var inte så farlig. Det är klart det gäller. Så det är helt okej. Duschen är igång om ni hör att det låter konstigt. Jag ska tvätta mitt hår. Jag har kommit i en sån dum cirkel med att tvätta mitt hår nästan varenda dag. Fy mig. Fortsättning höjer imorgon. Ha det bra. God morgon, ska äta frukost. Det är fredag. Jag väntar på mitt kaffe. Jag mellan mina naglar igår, gröna. Ja, kan vi visa min frukost? Fruktsallad, banan, apelsin och äpple. Det ska faktiskt bli riktigt nice. Nu är jag hemma. Vi vänder den om. Så. Ja, jag är hemma nu. Jag har lämnat nyckeln på DV. Och jag stannar faktiskt kvar en liten stund och hjälpte en kollega. Det hade blivit lite fel visst. Så... det är lite skönt att kunna bestämma själv att jag vill komma ner och hjälpa till. Förlåt. Ja, till mitt lilla projekt. Nu ska vi se här. Detta är min ränka. Och jag tänkte lägga i den i den. Så får vi se. Se hur det går. Det är faktiskt helt okej, den blir ju tjock. Men vad fan ska man göra? För den är ju inte till min ringkapp egentligen, den är ju till den här. Och så de har fått ner den i den. Det är ett mysterium. För jag kunde inte. Och jag har faktiskt inte så jättemycket till med egentligen. Men om jag vill att det ska gå så ska det. Men det gick fan inte. Så jag fick byta, så mamma fick den, så fick jag denna istället. Faktiskt, för jag... behöver ha den i ryggsäcken. Så blev min video. God kväll. Klockan är par minuter i 9. Jag har varit med min kontaktperson idag. Jag var på mamma också och handlat först i förmiddags. Efter jag lämnade nyckeln på DV. Sen åt vi faktiskt tillsammans, jag och mamma också. Och sen väntade jag in tiden för att träffa min kontaktperson. Och sen var vi på Emporia. För jag skulle fixa med min platta och det gick inte. Jag ska se om jag kommer ihåg min kod. Jag ska prova. Prova olika faktiskt. Det är så irriterande.
Jag var helt honom på vilken mail jag hade, men i alla fall. Jag ska kolla, leta upp den. Mitt kvitto på plattan. Nu fick jag flyga in här så får jag väl komma och öppna. Jag vill ha den inte så mycket liggande. Det är svårt att få det bra. Jag tror att den kasar faktiskt. Det känns som att den kasar. Jag får ursäkta att det blir lite konstig video här. Nej men gud, förlåt. Där. Nej, det gick inte. Är det för att jag har kort i kanske då? Nej, jag tycker inte om när den lutar för mycket bakåt. Det blir en jättekonstig vinkel. I alla fall så jag köpte på Emporia en sjal, en ljusblå tror jag det ska vara. Jättemysig och stor och fluffig och muffig. Jag har en annan typ av sjal, en annan med tyg. Jag ska visa den. Jag vet om att jag är 30. Och detta låter jättebarnsligt, men detta är faktiskt min snuttis. Alltså min bästa sjal överhuvudtaget. Den är stor och mysig och pysig. Jag kommer inte ihåg när jag köpte den, men jag kommer ihåg att den var på rea. Det gör jag. Jag ska prova en annan sak, ska vi säga. Så. Det blir nästan ännu värre. Skulle behöva ett mellanting. Nu tyckte jag faktiskt vinkeln blev faktiskt bättre. Jag tog ut mina kort från kortfacken på den korthållsgrej som jag sände till mobilen. Jag hade mitt legitimation, uttagningskort och jojo-kort. Jaja, jag tyckte det blev bättre nu i alla fall. Lite för långt ner men och helt okej. Okay. Ja, det var sjalarna. Sen var det faktiskt att jag har köpt godis för det är helg. Jag kollar på en person som också videobloggar. Nyumi heter hon. Jag kan inte bokstavera hur hon stavar sitt namn, sitt smeknamn. Hon är helsvensk. Men hon och en annan kompis har provat lite olika godisar. Hon är vegetarian. Men hon har provat vegansk godis. Jag blev lite så inspirerad. Jag är inte vegetarian, jag är inte vegansk. Jag älskar kött. Av gudar kött. Men jag blev lite inspirerad. Så jag ska prova den här ikväll. Ska jag faktiskt göra. Och sen har jag mitt favoritchoklad. Och favoritchips. Sour cream. Så hela min helg är räddad, mer eller mindre. Jag vet inte om jag kommer att äta upp den här ikväll eller om jag bara kommer att ta några bitar. Det vet jag faktiskt inte. Det ska bli intressant att se vad det är för typ av konsistens i. Men jag kan faktiskt prova nu. Jag var inbrottssökare, vuxensökare. Där är saxa. Jag har hittat saxen, jag ska se här. Okej, det luktar lite. Det luktar inte vigummi om det. Det tycker jag inte. Vad konstig. Du skojar. Jag tror det är bland min favoritjuris. Nu gäller såna här. Men det är kall. Den här kanske jag inte tycker om. Alla var jättegoda.
eller de jag har smakat just nu. Oh my god. Oh shit, man blir ganska törstig av dem. Denna kommer bli min favorit. Oh my god. Åh vad gott. Nu kommer jag köpa klar. Ja, bara för att jag ska komma ihåg hur den ser ut så ska jag ta foto på den. Jag brukar faktiskt göra det för att inte glömma det igen. Tjo, jag föll ändå. Vänta, ska vi se här. Jag har ljugit för er nu. Detta är kanske inte ekologisk vingummi. Det kan inte veganskt. På den hon. Det står faktiskt ingenting om att här är... är någonting i. Men det var god. Det var riktigt god. Jag kommer köpa stövlarna. Det kommer jag göra. Det kommer jag göra. Utan allt. Utan alkohol. Är det alkohol godis? Ja, jag vill att det ska stå så. Jag är ju dyslektiker ju så. Kan jag läsa hem. Jag måste göra. Och mitt favoritgodis. Perfekt, perfekt. Det var videon. På den här fredagen. Så ni får sova så gott. Och det ska jag försöka göra. Ha det bra.